Ja, nu har vi kommit till en liten överraskning. Nu har vi kommit till en liten överraskning, sa de. Har vi kommit till en liten överraskning, se. Och den är så liten så jag måste ha en liten lapp här. Sensuella, jättesnälla, rösten gälla, lagom gröla, så får ni gissa själva.